Hej. Anton och jag är samhällsanalytiker på Futurion. Jag vill önska er varmt välkomna hit till den andra delen i seminarieserien Tankar om tid där vi djupdyker i frågeställningar om arbetstid. För tre veckor sen lanserade vi rapporten Är vi för alltid fast i 8-timmarsdagen? En rapport om arbetstid nu och i framtiden av skriven av Mats Essemyr. Och Det var startskottet för vår utforskande satsning av eh, ja, men arbetstidsfrågan. Att det här är en fråga som är aktuell i samhällsdebatten Det finns det mycket som vittnar om. Eh, det är många som har trotsat vädret idag. Eh, och det trots då att vi genomförde ett seminarium på samma tema för ja, egentligen bara tre veckor sedan. Eh, vi är inte de enda som lyfter den här frågan just nu. Vi vet att eh, ja, men, IG Metall eh, Tysklands största fackförbund redan har skrivit in fyra dagars-veckan i sina kollektivavtal. Och vi har en rad fackförbund som i Sverige har tagit ställning för arbetstidsförkortning. Senast nu i veckan har Vårdförbundet varit ute i, i frågan. Och det här stärks förstås också av att Socialdemokraterna indikerat att man vill komma med någon typ av förslag på området i veckan. Parallellt med det här så har vi en teknisk utveckling. AI har tagit ett stort utvecklingssprång och tillsammans med, med distansarbetet har det här inneburit ett, ett genombrott i, och satt fokus på effektivitet och produktivitet i, i arbetslivet. Som ett brev på posten så aktualiseras frågan om arbetstid igen. Vi vet att det finns företag och arbetsgivare som ser det här som en lösning på problem att rekrytera, attrahera arbetskraft, särskilt i bristyrken. Men också som en väg mot ett hållbarare arbetsliv. Den internationella debatten indikerar också att det finns normförskjutningar som pekar på förväntningar, inte minst bland unga, om kortare arbetstid. Och när vi utforskar arbetslivsfrågan så finns det en mängd olika perspektiv. Många olika perspektiv att, att ta hänsyn till. Det är en komplex fråga. Vi kan prata hälsa, vi kan prata jämställdhet, ekonomiska konsekvenser och politiska överväganden. Och allt det här behöver beaktas. Vår förhoppning är att seminarieserien ska ge olika typer av perspektiv på arbetstidsfrågan. Vi kommer borra i den ur ett filosofiskt perspektiv men också mer beteendevetenskapligt och ekonomiskt. Dessutom tillsammans med de som får ta stafettpinnen vidare, det vill säga parterna och politiken. Så ja, eh, arbetstidsfrågan, eh, det arbetstidsfrågan eh, benämns ofta som bumerangen i, i liksom, arbetsmarknadsdiskussionen. Eh, frågan är om vi har nått den optimala arbetstiden redan nu eller är det dags att uppdatera synen på 40-timmarsveckan? Är det möjligt? Är det önskvärt? Dagens seminarium då, det andra seminariet i den här samtalsserien Eh, ja, eh, där det första seminariet eh, presenterade eh, rapporten eh, och granskade den under ja, men förstoringsglas och fokuserade på arbetstid ur ett kanske mer ja, men filosofiskt perspektiv så undersöker vi på det här seminariet eh, kanske mer då eh, tar den beteendevetenskapliga eh, ansatsen. Vi, vi tittar på ja, men värderingar kopplat till eh, frågan om, om arbetstid och på hur eh, tekniken eh, påverkar förutsättningarna eh, att diskutera arbetstidsfrågan eh, framåt. Vi kommer eh, ja, men fokusera på två från varandra visserligen särkopplade fenomen men som ofta nämns bredvid varandra. Dels då ja, men en ungdomsgeneration eller eh, så som, som beskrivs ha en potentiellt annan inställning till att arbeta. Men också om den tekniska utvecklingen som, eh, som möjliggör produktivitetsökningar. Eh, och att vi väljer de här två eh, temana ja, har inte att göra med att man måste prata om teknik och unga i, i samma mening. Om man pratar om det ena måste man prata om det andra. Det är det inte det som är, som är bakgrunden? Utan snarare är det ju så att både då, eh, tekniken likväl som eh, värderingarna eh, det är det som påverkar framtidens arbetsliv. Och Futuron är ju tankesmedjan för framtidens arbetsliv eh, vilket motiverar att vi, att vi har det upplägget idag. Det här seminariet har ja, en följande agenda. Jag inleder, vi är mitt uppe i, i den inledningen just nu. Jag kommer presentera en undersökning som vi har låtit genomföra inom kort. Och därefter följer ett panelsamtal då Anders Parment, Anna-Karin Alderin, Dalia Eid och Oskar Nordströmskans deltar i ett samtal om arbetstidsfrågan. Men eh, ni har ju... Eh, blivit inbjudna till det här seminariet med då titeln Är 40-timmarsveckan en boomer-prioritering? Vi blir ju i någon mån svaret skyldiga. Vad är en boomer-prioritering? Vad är en boomer? Vad är en boomer? Och för att liksom, åtminstone i någon utsträckning närma oss den frågan så har jag försökt att ja, men jag har försökt ta hjälp av, av Midjourney, av AI för att illustrera men vad, hur, hur ser boomer-prioritering ut i bildform. Och då är, det, då är det på det här sättet som, som Mid-Journey eh, tycker att, att det bör illustreras. Och eh, det, det är ju stiligt. Eh, kan man tycka. Det intressanta är, om vi fortsätter, det är återigen en midjourney producerad bild. Det tenderar att vara bilder på uteslutande äldre män när ordet boomer används och Midjourney försöker producera bilder. Men eh, någonstans är det här seminariets utgångspunkt att vi, vi formas alla av den tid vi, eh, vi lever i, den tid vi växer upp i. Samhället formar generationer. Vi är barn av vår tid om man så vill, vill använda den, den typen av, av beskrivning. Eh, 70-talets arbetsliv ja, men det formade då baby boomers, generationen efter andra världskrigets förväntningar och värderingar i relation till, till arbetslivet. Vi vet också att det sammanfaller med att ja, men den senaste arbetstidsförkortningen det är den femte semesterveckan 1978. Så i någon mån är det då 70-talets eh, arbetsliv, 70-talets arbetstid som vi fortfarande lever med utifrån, utifrån det perspektivet. Vi ställer oss frågan, är det här arbetstidens slutstation? Eh, har samhället förändrats sedan 1978? Har förväntningarna och värderingarna förändrats eh, sedan dess? Eh, det är ju utlovat att, vi då ska, eh, att jag ska presentera eh, resultatet från eh, en undersökning eh, för vi har undersökt ja, men då, arbetstagarnas inställning till eh, arbetstidsfrågan utifrån ett par olika eh, perspektiv med ett par olika eh, frågeställningar. Vi har låtit Novus då, genomföra undersökningen för vår del. Det är en undersökning med, med tusen respondenter gjord efter, eh, på, på klassiskt sätt eh, får man säga. Eh, där vi undersöker egentligen hur eh, inställningen till eh, arbetstid ser ut bland då, eh, allmänheten 18 till 68 år. Vi börjar med då att titta här på frågan. Ja men vad är din inställning till förslaget att förkorta arbetstiden ytterligare? Och när vi ställer frågan på det sättet kan vi konstatera att det är en, det är en ganska klar majoritet som ställer sig positivt till, till förslaget. Det är, om vi summerar upp, så är det 72 procent som är positiva, 9 procent som anger att man är negativ. Och nu, nu är ju inte det här seminariet klart för att vi har redovisat den här frågan. Det finns, det finns fler sätt att vrida och vända på det. Och vi ska fortsätta några, några steg framåt. Unga då. Ja, och, och här, nu får jag be om ursäkt, här är ju åldersindelningen, då är man ung om man är under 30. Eh, och, och, och det kan tyckas hårt att vi ska prata om personer över 30 som, som äldre. Men jag, ska säga, jag, jag var ett antal år på analysföretaget Ungdomsbarometern och då dras gränsen redan vid 25. Så här får vi ändå tycka att det är en sympatiskare, mer sympatisk gräns. Eh, unga tenderar att vara något mindre positiva till eh, förslaget om arbetstidsförkortning än, än vad äldre är. Eh, och hur kommer det här sig? Eh, det finns ett ganska uppenbart svar eh, som jag tänker att eh, vi snart ser framför oss. Det är en marginell skillnad men det är ändå något fler unga som är negativa till, eh, till, eh, till förslaget. helt enkelt. Som eh, ung har man en annorlunda, man tenderar man att ha en annorlunda livssituation. Eh, man befinner sig i typfallet i en annan livsfas än vad något äldre personer gör. Eh, man har ett annat livspussel helt enkelt. Det finns sannolikt inte i samma utsträckning barn som tar tid som gör att pressen på den totala tiden man faktiskt har tillgänglig den är inte nödvändigtvis lika stor för yngre personer. Så när vi tittar på undersökningar historiskt så är ju mönstret det att unga tenderar att vara mer positiva till, till längre arbetstid än vad, vad äldre är. Så det faktum att det såg så jämnt ut på föregående sida det är en förändring, eller något intressant i alla fall, att titta på i sig. Om man då måste välja pengar eller tid. Här har vi då ställt frågan Vad tycker du är bäst för dig av detta? Är det samma arbetstid som nu, men högre lön eller är det förkortad arbetstid och bibehållen lön? Och Då kan vi ju konstatera att det är ju klart fler som, som som svar på den här frågan väljer förkortad arbetstid och bibehållen lön. 64 procent, knappt två tredjedelar som, som anger det svaret. Återigen, om vi tittar på hur det här, vilket mönster vi ser om vi bryter det här på ålder. Ja, det gör vi snart. Vi börjar med att titta på hur det har sett ut historiskt. Och det här är inte världens vackraste graf, men den här frågan har ställts historiskt av ja, forskningsgruppen för eh, samhälls- och informationsstudier, eh, FSI. Ja, ja. Och då har vi det här mönstret, det vill säga det har under ganska lång tid legat förhållandevis stadigt med högre andelar som angett samma men högre lön. Eh, där de två kurvorna egentligen byter plats kring millennieskiftet. Där något fler anger att man skulle föredra samma lön men kortare arbetstid. De siffrorna vi såg på föregående sida ligger ändå 10-15 procentenheter högre än vad det har tenderat att göra i den här mätningen. Vilket ju i sig är intressant och potentiellt säger någonting om den tid vi nu befinner oss i. Unga då? Ja, eh, i högre grad har de yngre i undersökningen angett att man är intresserad av samma arbetstid som nu, men högre lön. Eh, det är fortfarande en majoritet av de yngre som, som anger förkortad arbetstid och bibehållen lön. Eh, men det är inte lika höga andelar som bland de som är över 30 år. Vi Återigen går vi utanför den här undersökningen och tittar på inställningen till sex timmars arbetsdag. Det här är ju då undersökt av som under ett, ett ganska stort antal år. Eh, där vi ser, ja, för det första kan vi konstatera att vi har en något dalande tendens där vi eh, i mitten av 90-talet hade ungefär 6 av 10 som, som angav att man, var, eh, man tyckte att det här var ett mycket eller ganska bra eh, förslag. Och det här var nere på, i den senaste mätningen jag kunde hitta 2019, nere på 46 procent. Eh, det har generellt varit en skillnad mellan mellan män och kvinnor. Tittar vi hur det ser ut när vi upprepar frågan och då ska det sägas att ja, frågeställningen är densamma, insamlingsmetoden, nej det är den ju inte. SOM-institutet och, och Novus har inte genomfört undersökningarna på exakt samma sätt. Så vi ska eh, göra jämförelsen med viss försiktighet. Men eh, med det sagt så ser vi ändå en ganska tydlig skillnad. Eh, vi pratar om 46 procent av de yngre i SOM-institutets senaste mätning 2019. Eh, något lägre, 53 procent var det bland de, bland de äldre i undersökningen. I, i den undersökning vi nyss genomfört är det ändå 65 procent. Eh, att jämföra med 67 procent, så en, en i stort sett negligerbar skillnad vad gäller andelen som är positivt inställda till, till 60-mars arbetsdag. Och Är det små förändringar och olika mätningar absolut, då får vi vara försiktiga med att tolka resultaten. Men när vi ser nästan 20 procentenheter så, så är det ändå för mycket för att det inte ska finnas skäl att faktiskt fästa blicken vid de, de skillnaderna. Så någonting ser ut att ha hänt. Det här med pengar då. Ja, eh, är man beredd att avstå kommande löneökningar för, för och Det här är ju någonstans lite av en nyckelfråga. Eh, produktivitetsökningar tenderar ju att antingen tas ut i, i högre löner eller i, i mer ledig tid. Det är de två huvudsakliga alternativen som finns. Det är något fler, när vi ställer frågan, som, som svarar ja, jag är beredd att avstå från kommande löneökningar, eh, än andelen som då svarar nej på, på den här frågan. Men det är, ingen, eh, det är ingen förkrossande majoritet, på inget sätt utan det, det är en viss skillnad. Men, men, den är, den är inte särskilt tydlig. Vi ser också, när vi frågar om ja men vad är viktigast för dig om du skulle byta arbetsgivare så är fortfarande högre lön det som, som hamnar högst upp. E, yngre anger det svaret i högre utsträckning än vad äldre gör. Och det kan ju tyckas gå emot lite då det jag har inlett med att resonera om att vi ser potentiella värderingsskiften och så vidare. Men här får vi påminna oss om att det är, det är olika saker att ta ställning till hur man uppfattar förslaget att förkorta arbetstiden och vad man själv prioriterar i ett läge där man skulle vara på väg att byta jobb. Ett individuellt val kontra ett val av vilket system man vill befinna sig i. Det är helt enkelt så att eh, det är någonting helt annat om det är ett beslut som så att säga, fattas kollektivt som, som inte bara handlar om mig. För möjligheten att gå ner i arbetstid på individnivå ja, det, den förutsättningen har, om inte för alla så åtminstone för en del eh, funnits och finns eh, fortfarande. Men det är, alltså inte det, det är inte detsamma som att ta ställning till, eh, till att man tycker att arbetstidsförkortning vore, vore en bra idé. Nu har vi tagit oss igenom den, den här inledande presentationen eh, som försöker så att säga, sätta eh, tonen för eh, kommande delar av eh, seminariet. Eh, vi kommer att göra på följande sätt. Att jag kommer ta upp panelisterna en efter en, och så har vi ett kort eh, samtal varefter nästa person får komma upp innan vi, innan vi eh, är allihopa framme. Så, eh, först eh, så vill jag välkomna Anders Parment eh, upp eh, på scen till mig. Eh, Precis, placerar helt rätt. Härligt. Nu har jag pratat lite granna om eh, ja men, eh, olika generationers inställning till, till, till arbetstid. Vad, vad finns det att säga om det här? Vad, du får jättegärna börja med att ja men, beskriva ditt arbete och beskriv lite översiktligt. Vad, vad skiljer olika generationer åt? Jag är generationsforskare sedan ungefär 2008. Det började med att jag eh, jobbade på Linköpings universitet, var nydisputerad och sen så kom det en eh, kursenkät som var då tio år senare när jag själv hade studerat. Och när vi läste den här kursen så fick den 3,5 i betyg och studenterna hade inga synpunkter. Du fick den 4,5 betyg och studenterna hade massor med synpunkter. Och det var intressant tänkte jag. Det är en generation som... Då, generation Z. Född, det här var generation Y, födda ungefär på 80-talet. De var då vana från barnsben vid att alltid kunna få säga vad de tyckte. Man har gått så här fisken i vattenkurs och man har kunnat välja förskola och skola. Såna här saker. Det sätter sin prägel på den generationen och Boomergenerationen som då fortfarande var väldigt aktiv i arbetslivet var ju en intressant kontrast då till de här unga 80-talisterna. Mm. Boomergenerationen tyckte att man ska komma först och gå sist när man är ny. Man ska liksom visa framfötterna. och När man själv var ung då var det minsann de bästa ekonomerna som började på revisionsbyrån. De här som börjar nu de vill gå hem vid fyra på fredagen eller gå hem vid tre och bada en torsdag på, när det är fint väder på sommaren. så att Det uppstod ganska mycket så här friktion mellan eh, två färgstarka generationer som både Boomergenerationen och eh, de unga är då. Så att, jag upplevde ändå väldigt mycket att 80-talisterna var fascinerade av det här 24-7 samhället som växte fram. Man hade kollat på Sex and the City och man, det fanns dygnet runt-öppna gym, åtminstone i städer. Och man kunde jobba liksom lite mer när lusten föll på. Man tyckte det var väldigt kul att jobba och man jobbade gärna mycket, men på ett annat sätt än boomers som var lite mer så här kom först och gå sist för att visa framfötterna. Och då har vi ju pratat egentligen om ja, men millennials eller generation Y. Mm. Eh, och, mm. och, och nu pratar man i rätt hög utsträckning om generation Z. Mm. Eller hur? Och hur, hur, hur utmärker sig den generationen? Generation Z är född ungefär 1995-2010. Det finns lite olika definitioner. Det är ju lite mer back to basics. Lite mer tillbaka till 8 till 5. Mm. De är inte lika fascinerade av det här samhället där man kan göra eh, vad man vill när man vill. Men de är också uppvuxna i en extremt lång högkonjunktur. Mm. Mellan 1995 och 2021 så ökade eh, reallönerna i Sverige med 71 vilket är unikt. Vi var ett eh, mittemell mittemellanrikt EU-land på 90-talet när vi gick med och nu är vi ett av de rikaste EU-länderna. Mm. Sen har ju reallönerna tappat sedan dess med inflation och sådana saker. Men de har egentligen aldrig haft någon sån här riktig Motgång i eh, livet ekonomiskt i alla fall. utan har ju liksom, Man har fått några procent mer att röra sig varje år. Och I ett samhälle med mycket välfärd så finns det också mycket utrymme för att eh, realisera sina drömmar. Eh, kanske jobba lite mindre. Föräldrarna har ju allmänhet haft det liksom ganska gott ställt trots ökade klyftor i samhället. Och Allt det, gör ju man, eh, det är gör att det inte är så konstigt att de kanske hellre väljer eftersom de har det ganska bra ekonomiskt. Mm. Eh, att de väljer att jobba lite mindre hellre än att ha en högre lön. Intressant. Jag, jag tänker förhållningssätt till teknik. Mm. Kan vi se skillnader där? Det är mindre skillnader än man tror mellan generationer. Man har gjort flera studier om till exempel mobiltelefonanvändning. Det är ganska små skillnader. Om vi pratar om människor som är födda 1950 och senare. Det är ganska små skillnader mellan generationer. Yngre människor är mer otåliga. Man har ju inte vuxit upp med att man läser en instruktionsbok. och Man är mindre händig. Man, liksom, man sitter inte och läser igenom en hel instruktionsbok på 300 sidor för att lära sig alla funktioner i Powerpoint. Eh, utan eh, Man är mer otålig men man, jag tror att de flesta som är ute i arbetslivet idag är ganska öppna för ny teknik. Mm. Tack så mycket Anders. Vi Tack. återkommer. Jag tänker att nu välkomnar jag Anna-Karin Alderin upp. Yes. Du är eh, aktiv i 4-Day Week Sverige. Exactly. Vill du berätta lite mer om det? Ja, det är ju ett eh, nytt initiativ utifrån svenska mått. Four day week global, som är ett globalt eh, icke vinstdrivande eh, organ kan man säga. En organisation som startade eh, för ett antal år sedan eh, för att utforska tillsammans med forskningsvärlden. Vad händer när man ställer om till en kortare arbetstid? Mm. De heter Four day week global, men det är egentligen 32 timmars arbetstid som vi Just pratar det. om, så en arbetstidsförkortning. Eh, och jag jobbar med framtidsspaningar och förändringsledning och kom in på det här ämnet kring fyra dagars vecka, i liksom olika algoritmer som kom till mig och tyckte att det här var väldigt spännande och levererade svaren på vissa av de utmaningarna eller möjligheterna som vi, som vi står inför. Inte enbart, men tillsammans. Det var så pass intressant så jag tog kontakt med den organisationen och frågade var vi står någonstans i Sverige. Och de svarade att det står ingenstans i Sverige, för det finns ingen, vi är inte påkopplade på det landet. Mm. Så då tog jag på mig den rollen och sa att jag är intresserad av att föra den talan utifrån en nyfikenhet i Sverige. Och nu har vi fått ihop så många företag och en forskningsledare i, på Stockholms Handelshögskola som Just kommer att kika på det här. Vad, är, vad händer? Står i Sverige likadant som i de globala måtten? Mm. Och, och det som händer då, vad gör de här företagen som anmäler intresse? De får först och främst väldigt mycket samlad kunskap, som nu har samlats under de här åren, eh, för Eye Week Global då, som, som samlar in. Eh, så de får ta del av det, de får hjälpas åt i olika liksom, workshops och eh, diskussioner hur man, eh, hur man bäst gör. Mm. Eh, de får de forskningsledare koppla till sig så att det också eh, blir tydligt vad det är som funkar och vad det är som inte funkar. Eh, Ja. Och, de, och så går de sen, ner i arbetstid. Exakt, de ja. går ner i arbetstid. Så de förbereder i några månader och sen under sex månader oavbruten tid så jobbar man då enligt den modellen man själv väljer som företag, 32 timmar per vecka. Mm. Och sen får man då välja, vill man fortsätta med det, eh, vilket över 90 procent av bolagen faktiskt visar att de vill, eller vill man eh, skruva åt ett annat håll? Mm. Mm. Jättespännande. Vi återkommer vidare till det. Ja. Nu välkomnar jag Oskar eh, Nordström Skans eh, också upp. Och, eh, till att börja med, eh, du leder ett eh, forskningsprogram om AIs eh, inverkan på, på arbetsmarknaden. Eh, vill du berätta kort om, om det? Ja, nej, det stämmer och kanske ett bredare som handlar om teknologi och arbetsmarknad ja. också kan man väl säga. Nej, men vi försöker så gott det går eh, ta reda på vad, vad teknologi av olika slag har för effekter på arbetsmarknaden och där finns då AI med som en mycket besvärlig men intressant eh, figur kan man säga. Mm. Så är det. Men det, det är naturligtvis otroligt svårt att eh, säga särskilt mycket konkret om, om effekterna av AI. Men eh, absolut, det är, en, det, är en spännande, det är en spännande tid vad det gäller teknologiutveckling och i, ja. som du nämner här så finns det ju en, en ett löfte i AI om att kunna effektivisera en hel del arbetsuppgifter vilket då skulle, man tänker sig skulle kunna driva på produktivitetstillväxten. Mm. Men samtidigt så får man väl ändå säga det att, att vi lever ju så att säga, som utgångspunkt för denna tänkta framtida transformation i en tid där produktivitetstillväxten är ganska låg. Mm. Så att vi har ju liksom inte sett den, om man tänker sig den senaste tioårsperioden, så, är liksom, så, så lever vi ju med, med ganska låg produktivitetstillväxt och vi har också en massa andra störningar med minskad internationell specialisering och med en klimatomställning som innebär att vi måste överge en del enkla lösningar. Och så där. Så att det, mm. det finns ju en hel del så att säga, utmaningar vad det gäller produktivitetstillväxten också. Förhoppningsvis kan AI hjälpa till, men, men det är inte så att, vi, att AI anländer i en tid där produktivitetstillväxten är särskilt god i övrigt. Just det. Mm. Jag tänker att vi även återkommer till, till de här frågorna lite senare och så välkomnar jag Dalia Eid eh, upp. Du är andra vice ordförande för eh, Vision. Um, hur eh, tänker Visions medlemmar om eh, arbetslivsfrågan? Våra medlemmar befinner sig i kommuner, regioner och offentligt finansierade bolag. Vi har chefer inom välfärden, så det kan både vara ekonomichefer, enhetschefer, äldreomsorgschefer och, och vi har ju fått i uppdrag av våra medlemmar att driva eller jobba för 30 timmars arbetsvecka. Så jag skulle säga att de är väldigt för det. Vilka möjligheter och hinder finns det kopplat till vi vet ju att en förkortad arbetsvecka eller 30 timmars arbetsvecka, det innebär ju inte att det blir en förminskad arbetsbelastning. Och där ser vi att våra medlemmar, det finns ju höga sjuktal, de är stressade. Det finns knappt luft i systemen för att ens få arbeta och tänka strategiskt i den omställning och den demografiomställningen vi ser och inte minst teknik. Mm. Så där, där behöver vi vara lyhörda och, och låta liksom teknik och den här utvecklingen av förändrad arbetstid, arbetsvecka och, eller förkortad arbetstid gå hand i hand. Och det skulle jag inte visa att det går riktigt just nu. Mm. Vi vet ju att en del arbetsgivare eh, inom offentlig sektor använder ja, arbetstidsfrågan för att attrahera medarbetare. Vi såg veckan att Värmdö kommun eh, försöker rekrytera socialsekreterare eller behålla socialsekreterare kanske med fyra dagars vecka. Hur, eh, hur, hur tänker du kring det? Men vi är jätteglada och helt för att sådana här eh, förslag och att man vågar testa alternativa arbetsformer och, och arbetssätt. Jag tror att det behövs mycket mer lokalt och där är det också spännande att se till exempel som ni gör då, hur, hur, hur påverkar det här arbetet? I offentlig sektor så man ju fortfarande ganska traditionell och man har byggt upp arbetsgrupper och arbetsrutiner på ett sätt kopplat till lagar som stiftades för väldigt länge sedan. Så allt sånt här tror jag Självklart bidra till att välfärden kan locka fler och attrahera medarbetare, kanske också framförallt att behålla medarbetare. Men det behöver fortsatt gå hand i hand med att det måste vara en balans mellan de krav och resurserna som finns idag. Mm. Och, och, nu tänker jag nu, nu eh, blir det lite mer fritt fram för er att träcka upp hand och, och så vidare. Men jag tänker att jag skulle vilja ställa en fråga kopplat till det Dalia säger, till, till dig Oskar. Eh, för för en, en ganska vanlig bild är ju att eh, av eh, ja, men, teknisk utveckling, AI inte minst, är att den tenderar att kunna påverka vissa branscher, vissa yrken, vissa sektorer och möjliggöra effektiviseringar och produktivitetsökningar på helt andra sätt än, än inom, inom andra sektorer. Offentlig sektor vården lyfts ofta som, som exempel där det kan vara svårare. Hur, hur tänker du kring det? Nej, men det tror jag väl att man kan säga också om AI naturligtvis. att det är ju... Alltså den potentialen som, är, som ligger närmast till hands där om att effektivisera saker handlar ju inte om offentlig sektor i huvudsak, mm. utan snarare tvärtom. Utan det handlar ju om tjänstemannayrken i huvudsak av... Eh, är mer, mer, liksom... Egentligen samma yrken som man tänker sig nu har lättare att jobba hemma. Är ja. Väldigt förenklat. Va? Så, eh, är ju de eh, jobb där man tänker sig att att de här GPT-liknande modellerna framför allt som är det som har landat just där effektiviseringen kan ske som mest kan man tänka sig. Mm. Och, alltså, jag tycker väl att det, Där kan man ju känna ett, ett, en liten oro kring idén om så att säga, allmän arbetstidsförkortning just för att... Alltså, det är lite kluvet tycker jag. på något sätt för att En av de stora förändringar som har skett alldeles i närtid när det gäller arbetsmarknaden är ju den här möjligheten att jobba på distans mm. som ju faktiskt gör mycket av det som man vill att en arbetstidsförkortning ska göra. Det är ju en arbetstidsförkortning också i så mått att man behöver ägna mindre tid åt resande. Va? Och man, skapar, eh, man får mycket ökad flexibilitet och det verkar kunna ske utan några större eh, produktivitetsförluster också. Va? Så Det i sig gör ju för en ganska betydande del av arbetskraften att man får mycket av det som man vill ha ut av en arbetslivsförkortning utan några negativa effekter egentligen på produktionen. Samtidigt så lämnar man ju då en, en, en del av arbetskraften här i det här mm. som är de som måste vara på plats. Och Det är ju också de grupperna där vi kanske tror att en arbetslivsförkortning skulle leda till mest produktionsförluster. Va? Mm. Och så säger jag, där, där är det ju klurigt på något sätt också. Om man tänker sig att man svarar på den här typen av frågor. Man säger att ja, vi vill ha en sex timmars arbetstid. Då kanske man tänker att det framförallt leder till att jag minskar min egen lön. Men då glömmer man nog lätt bort att när man arbetar så är mycket av det man finansierar är också andras tid. Och om man tänker sig en generell arbetstidsförkortning till sex timmar så innebär det i någon bemärkelse också att man tänker sig färre polistimmar, timmar till kriminalvård, snöröjning. Mm personal i hemtjänst. Och det tror jag inte, då blir det en svårare fråga. Om man tänker sig att man ska dra ner på de timmarna också. det Där är det ju svårare att, att se de här effektivitetsvinsterna av en kortare arbetstid. Mm. också så att det, det är ju väldigt besvärligt på så sätt. Samtidigt som just den här frågan om hur man attraherar fler personer till de jobben är ju, är ju på riktigt och otroligt viktig. Mm. Så att det finns ju en, en liten spänning däremellan tycker jag. Dalia? Ja, men jag tycker det är väldigt intressant det du säger för att under pandemin så lärde vi oss att det var tjänstemannayrkena som eh, man var alla... eller Först var det ju en liten så här tendens av att man var rädd att alltså, nu jobbar ingen. Men så visade det ju sig att det var ju faktiskt precis tvärtom. Att det var fler och det blev effektivare. som, eh, och Pratar man i restiden så ser vi, eller vi har sett att det också har inneburit att många har blivit... Eh, det är kortare ställtider, och man tar möten, vi är ständigt uppkopplade än tidigare och inte bara under pandemin utan den senaste teknikutvecklingen i sig. Eh, och är det är också en respons av att vi ser idag att människor blir sjuka och stressade och sjukskrivna på grund av den här ständiga eh, uppkopplingen som det har in, eh, inneburit. Och sen, en annan del som jag också funderar på det är att innan pandemin så var det också så att många sa nej men socialsekreterare eller vi kan inte jobba hemifrån. Vi måste ju finnas där vi är. Eh, och effektivitet och produkttillväxt, det är inte alltid effektivitet är den bästa kvaliteten för det är faktiskt det vi, vi vill producera, bästa kvalitet. Och jag tror att det spelar ingen roll om du är i offentlig sektor eller i, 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 i näringslivet. Och vi vet enligt forskning att liksom en balans mellan krav och resurser, återhämtning som en arbetslivsförmedling kan göra, är, är, visar väldigt positivt. Men vi behöver också vänja oss vid att lite bryta oss loss från det här att vissa yrkesroller kommer inte kunna ha arbetstidsförkortning för att det handlar också om att kunna våga arbeta på nya sätt. Så det är därför vi tror att vi kanske inte driver arbetstidsförkortning 30 veckan direkt eller just den. Det har ju funnits olika lösningar som flextidskonto, arbetstidskonto, semesterdagstillägg och liknande. Eh, och de, de lösningarna behöver utformas arbetsplatsnära och sektorsvis eh, och inte någonting som ska gälla alla, för då kommer vi nog inte komma i mål med den här arbetstidsförkortningsönskan som finns, som vi som liksom enligt rapporten visar. Anna-Karin. Eh... De lärdomar som finns från den här, de internationella studierna som gjorde handlar väl i hög utsträckning tänker jag, om, om andra sätt att organisera sig och om att försöka, att försöka uppnå effektivitet på, på kortare tid. Vill mm. du berätta lite om, om det? Vad, vad, finns det för, vad har man dragit för slutsatser? Ja, men för att koppla på det som Dalia säger så handlar det ju väldigt mycket om att göra rätt saker. Produktivitet är ju ett mått hur mycket man gör men effektivitet kanske är mer kopplat till, gör vi, gör vi rätt saker? Så Det man ser är ju att detta är ju en extremt bra morot att lägga på bordet i ett, i ett företag och säga, hur kan vi göra saker och ting lite annorlunda och jobba igenom alla processer eh, och eh, ja, men helt enkelt se var man kan spara tid. Och det som är, liksom, är starkaste argumenten för de bolagen som har ställt om är hälsoaspekterna. Det har varit, för Man har fått tydligt säga liksom varför gör man det här. sen finns det ju olika bidragande effekter i form av att man får eh, rekrytering, man får behålla personal, som mm. vi var inne på. Men hälsoaspekten ligger absolut överst och vi vet ju också, är man, mår man bra så eh, presterar man bra. Mm. Så det är ju också kopplat till att vara effektiv och produktiv. Mm. Um, så det man gör egentligen är att man jobbar igenom sina processer och det eh, gör man liksom över, över hela bolagsgränsen. Och sen så ser man, En del av det är att se över hur har man möten. Mm. Eh, Det vet vi har möten. Möten kan vara en tidstjuv om man inte liksom gör, eh, håller rätt. Eh, och en av de väldigt stora sakerna är fokustid där vi också vet att vi blir mer distraherade idag än innan. Vi har svårare att hålla fokus, mm. som du säger också, Framförallt kanske den yngre generationen. Hur övar vi våra hjärnor och hur har vi rätt hjälpmedel för att faktiskt hålla fokus? Mm. Och Det man ser är en vinst där är att bolaget kollektivt sätter fokustid så att man vet att klockan den och klockan den, då har vi fokustid. Och Då är det inga möten och då slipper man känna stressen där. Gud, jag borde vara med där, men nu har jag bokat in en fokustid här. Så man, man sätter det mycket tydligare och få lära sig mycket. Alltså hjärnan är ju en muskel, man behöver ju öva och lära och nudga sig och beteendeförändringar mm. för att kunna bli mer effektiv. Just det. Mm. Ja. Och jag, Anders, jag tänker redan Sokrates och så vidare mm. gnällde på ungdomen som inte ville arbeta. Det, mm. det, är, en, det är en gammal klassiker i, i liksom, när man pratar om, om generationer generellt. Mm. Um, och, och jag menar, om, om det är normalläget, och nu pratar vi om arbetstidsförkortning snarare än att gnälla på att, att unga inte vill, vill jobba. Det vill säga, är, det, alltså, är det någonting i vår samtid som har förändrats här i synen på, på arbete? Eller, hur, hur ska man tolka, tolka det? Jag tänker att gränsen mellan arbete och fritid, har ju liksom tiden blivit mer och mer flytande. Mm. Och det är där också de yngsta människorna säger nu, men jag vill faktiskt vara ledig på fritiden. Men den sätts ju mer och mer av medarbetaren själv. Det är svårare för en organisation att hindra människor från att jobba och ibland också svårare att få dem att jobba. De flesta människor jobbar kanske för mycket men det jobbar också för lite. Och det har liksom blivit mer och mer flytande med tiden i och med att vi jobbar hemifrån, och jobbar på distans och har digitala verktyg. Man räknar med att man är tillgänglig och såna här saker. Men jag tänker att AI är ju en enorm möjlighet att slippa tråkiga arbetsuppgifter. Om man titta på det som Sverige är väldigt bra på så är ju det kreativitet. Vi är ju förmodligen världens mest innovativa land per invånare över tiden. Dessutom kom en undersökning i US News i år där som visar att Sverige har världens högsta livskvalitet. Mm. Och de länderna som kommer högst här de har ju, de är innovativa, de har stor offentlig sektor, höga skatteuttag, och, eh, demokratier och eh, låg korruption. Så jag tänker att eh, en del äldre verkar ju liksom lite panikslagna av det här med AI, att eh, de är rädda att förlora jobbet. Men jag tror att eh, det här kommer lösas jättebra. Jag tror att det kommer bli så att många tråkiga arbetsuppgifter, jag kanske är någonstans, mm. Jag får liksom ett färdigt utkast att läsa igenom istället för att jag sitter och skriver saker från början eller halvt från början. Mm. Eh, och då tror jag att vi kan ägna oss mer åt det som är kreativt. och Då tror jag att det kan vara jättebra om vi jobbar lite mindre så att vi kan ägna vår fritid åt att, vad vet jag, vara ute i naturen, umgås med människor, eh, påta i trädgården. Och allt det där kan liksom förlösa kreativitet. vet man ju själv. Om jag åker bil till jobbet då blir jag på dåligt humör när jag kommer fram. Och om jag cyklar så har jag massa idéer som jag kommer på, på längs vägen. Och jag åkte bil hit idag faktiskt. Så att... <laughs> Just det, så mm. vet vi var om varför om det blir dålig stämning här. Uppe. Exakt, exakt. Mm. Och det glömde jag, det är ju den stora, om man frågar medarbetarna sen vad är den stora eh, behållningen av det här, då är det ju att man känner sig mer återhämtad. Mm. Eh, och det precis som du säger, det förde ju innovation och kreativitet och man samverkar mm. mycket bättre. Man orkar med varandra mm. också. För vad är det som säger? att man ska jobba hos 40 timmar i veckan? <laughs> ja. Eller just 32 ja. för den delen. Ja. Mm. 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 Yeah. Eh. Oskar, du, du inledde ju här med att, att låta lite mer liksom skeptisk mot bakgrund av produktivitetsutvecklingen. Hur... hur, hur jag menar för, för ett perspektiv här är ju egentligen att man skulle tänka sig att den tekniska utvecklingen skulle kunna bli så omvälvande att jag menar arbetslivsfrågan blir ett sätt att hantera konsekvenserna av, av utvecklingen inom... Menar, på grund av AI, alltså arbetslöshet, social oro, ökande klyftor och så vidare. Hur, hur, hur tänker du där? Ja, nej, det, det är en intressant tanke. Jag tror ju ändå att om man tänker sig framåt vad den här typen av teknikutveckling kan tänkas göra så, så tror jag just att vi pratar mycket om folk som oss på något sätt. Den här liksom den typen av man har tjänster yrken i, i de här diskussionerna också. Och där är, det är där man kan se också effektivitetsvinsterna från AI. Samtidigt så finns det en enorm efterfrågan på tjänster inom det vill säga ja, men traditionell offentlig sektor. Mm. Det, det saknas liksom inte efterfrågan på bättre snöröjning och fler poliser och bättre tjänster in, inom de sektorerna. Och jag, tror, jag tror nästan säkert... Alltså man har ju fel när man säger så. Men, men alltså att, att om vi tänker på liksom våra barn att en betydligt större del av deras arbetstimmar kommer att vara i den typen av, av, av arbeten än i vår generation, tror jag just därför att man kan se effektivitetsvinsterna mer inom tjänstemannayrkena. Eh, så, så därför skulle jag egentligen vilja... Liksom, och, och, men det är också lättare att se i de här tjänstemannayrkena hur man kan göra dem bättre och hur man kan... Man har också högre inkomster från början så det är lättare att se att man kan välja att liksom gå ner lite i arbetstid, minska sin inkomst och ändå ha ett ganska bra liv. Och man kan jobba hemifrån ändå och det är liksom allt det här. Så Den stora utmaningen är ju den andra delen av arbetsmarknaden. Som de som, har, liksom som jobbar inom hemtjänsten och den här mm. typen av saker. Hur, hur ska man hantera det? Där, där, jag tror att, där kommer efterfrågan alltid att finnas. Alltså där kommer vi alltid vilja ha mer arbetstid, tror jag. Där tror jag att AI kanske kommer att spela en sekundär roll. ändå. Man kan ha kameror och man kan göra allt möjligt för att göra det bättre men, men jag tror ändå det. Mm. Så liksom, hur gör man där? Du pratar om att liksom effektivisera schemaläggning och göra det liksom möjligt ändå för de som jobbar här. Och får, och där kanske till exempel det här dygnsdirektivet där man begränsar de här möjligheterna är, är dåligt. Va? För att det där, det var, fanns ändå en möjlighet för folk i de här jobben att skapa en del av de fördelar som vi andra kan ha genom eh, att jobba hemifrån till exempel. Om man då kan komprimera sin arbetstid till att jobba ett, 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 intensivt ett par dagar, då kan man ändå vara ledig mer och då kan man få livet att gå ihop. Ändå. Och Jag tycker liksom... jag har helt glömt bort vår fråga. Men liksom, alltså jag tycker ju att det är där liksom vi ska lägga tanke, för det där är svårt. Mm. Så Där är det svårare att ha, ha något jättebra svar, men det är också där utmaningarna ligger. Tänker jag. Och jag, jag tänker just att, att den tekniska utvecklingen kan effektivisera mycket mer av arbetet i andra delar av ekonomin. Mm. Och det finns en massa utmaningar här om, om, om skatteintäkter och, intäkter och liksom hur man, hur man liksom finansierar de här tjänsterna och allt möjligt. Så. Men, men det är också just den här utmaningen hur vi gör det attraktivt att jobba där mm. som jag tycker är svårt. Alltså. Mm. Jag inte har inte något svar, men jag tänker att det är, där vi, det, är det vi ska tänka på. Just det. Ja. Mm. Och nu har vi varit inne lite på, på offentlig sektor och den typen av yrken. Eh, i, tidigare i veckan gick Vårdförbundet ut och krävde ja, men, vad, vad de beskrev som hållbara heltider. Mm. Dels pratar de om, om arbetstidsförkortning men också om, eh, om man ganska tydligt kopplar ihop den frågan med eh, ja, men, frågan om arb vilken arbetsmiljö man faktiskt eh, har och, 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 och lika väl så med, med schemaläggning. Är det vägen framåt? Är det, är det liksom på det sättet eh, man behöver tänka för att, för att hantera offentlig sektors eh, bemanningsutmaningar? Jag tror absolut att det är vägen framåt. Att föra ihop ekonomi, produktiviteten, arbetsmiljö såklart. För det är människor som utför arbetena. Och sen så, så arbetsplatsnära och verksamhetsnära som möjligt komma, komma fram till lösningarna och, och tekniken. Jag hoppas att tekniken kommer att gå fortare in i offentlig sektor och framförallt prioritera de kvinnodominerade sektorerna. Framförallt när det gäller teknikutveckling. Jag kan ju bara dra ett exempel där vi har till exempel fortfarande socialsekreterare som använder fax för att skicka iväg utredningar till förvaltningsrätten. Så att, jag tror de behöver gå hand i hand men helt, så behöver vi ett helhetsgrepp kring frågan för att förhoppningsvis då nå en arbetstidsförkortning. Mm. Ähm. Koppla, titta på ja, men värderingar kopplat till, till arbete. Eh, Anders, har vi några liksom exempel på så här historiska värderingsskiften eh, kopplat till, till arbete som man, som man har kunnat se historiskt? Ja, men det är intressant för att jag tänker Värderingar utgår ju från det samhälle som man ja. växer upp i. Och generationsforskning visar väldigt tydligt att ungefär mellan 16 och 24 års ålder så sätts ens värderingar. De formas såklart tidigare men efter 24 års ålder så eh, ändras de grundläggande värderingarna inte så mycket. Och det kan man också märka på en boomers att eh, de är ganska lika sina grundvärderingar nu när de är kanske 78 År, mot vad de var när de eh, studerade 1968 i Lund eller Uppsala. Eh, men jag tänker att samhället då präglades av enormt mycket utvecklingsoptimism. Mm. Och en ny eh, första riktiga liksom, ungdomsgenerationen. Ungdomar var ju otroligt obstinata på 60-talet. Det var liksom modsen och de här, liksom, eh, kor, eh, vad heter det, eh, och såna saker, Medan idag så är ju eh, eh, unga människor inte alls till obstinat mot sina föräldrar vilket beror på att föräldrar är mycket mer följsamma mot sina barn också. Mm. Säkert på gott och ont. Ibland kallas det curling men det finns också väldigt mycket positivt i det här. Och Det där är också eh, sådana här värderingar. Eh, så jag tänker så här. Värderingar först och sen kommer preferenser. Så när en boomer säger att man ska komma först och gå sist så bygger det på att man är lite avundsjuk på de många människorna som också faktiskt kan dyka upp lite sent och göra ett jättebra jobb. Som tänker nytt och kreativt kring olika saker och sen kanske går hem vid fyra vissa dagar men en annan dag kan sitta liksom till elva på kvällen om det behövs. Jag tror att det här att vi frigör oss från gamla ideal är faktiskt en väldigt viktig sak när vi utvecklar saker i samhället. Mm. Jag säger som Jonas, nu, jag har glömt frågan. Men, ja, ja, ja. På värderingar? Ja, men precis. Om ja. det finns några, egentligen, några sådana värderingsskiften kopplat till, ja. alltså, som, man kan, som man kan se exempel på? Alltså, man, alltså jag skulle säga att kollektivism präglar ju Boomers väldigt mycket. Mm. Medan de tycker ofta att unga människor präglas av egoism eller åtminstone individualism. Mm. Jag skulle säga att det här är inte riktigt sant utan det är liksom, på ytan kan det verka så. För att boomers lärde sig att prata om vi och oss fast man drev sina egna intressen. Mm. Medan unga människor säger så här, ja, mig och mitt för att det är någonting man vuxit liksom upp med. De här Fisken i vattnet kurset eller liksom man får välja förskola eller man frågar på utvecklingsantalet, Vad kan vi göra för att du ska trivas bättre här på mm. förskolan Solstrålen? Och såna här saker. Man har med sig för där liksom mars, men Man väljer väldigt många saker. Man väljer telefonabonnemang och man väljer skola och det är mycket liksom hets kring de här valen. Och så här. Klart att det, finns ju, det blir ju en slags indralism kring det. Eh, och det tänker jag att det är ett värderingsskifte som inte alls handlar om kollektivism kontra egoism. Utan att man, eh, vi har fått ett samhälle från att staten bestämmer väldigt mycket över invånarna, eller medborgarna och deras liv och livsupplägg. Social ingenjörskonst om vi kallar det så. Till att vi eh, utlämnar till att faktiskt bestämma väldigt mycket saker själva. Mm. Och det har vi också med oss in i arbetslivet. Just det. Så att jobbar man smart så kanske man inte börjar jobba mer än sex timmar om dagen, varken 1996 eller 2016. Mm. Jag jobbar tre timmar ibland och ibland tolv timmar. Ja. Så jag har praktiserat det här länge. Just. Yes. Universitet. Ja. <laughs> så, och, och om vi tänker på det, liksom, normalt sker ju värderingsförändringar ja, men, mer sakta, ibland i språng. Mm. Ehm, Finns det någonting nu som, som gör att vi tänker att arbetet... Pandemin är intressant för att vi har ju pratat sedan 60-talet 60 -60 liksom i vidare mening, sedan 90-talet, om att vi borde testa det här med liksom distansarbete. Och nu sjösattes det på en vecka våren 2020 mm. när människor insåg att om inte jag börjar jobba hemifrån så har jag liksom inget jobb kvar. Man var tvungen att lära sig de liksom, här äh, nya verktygen. Och det är intressant och vi har ju lärt oss massa saker. Vi har lärt känna oss själva bättre. En del som man trodde skulle gilla att jobba hemma åkte till jobbet varje dag. En del som man trodde skulle vilja vara på jobbet jobbar hemma varje dag. Och vi vet nu vilka saker som vi kan göra digitalt och vilka saker vi behöver träffas för. Sen är det många arbetsgivare som också rapporterar att trots att man införde en regel om tre timmar på kontoret så är det ganska många som är där fem dagar ändå. Mm. Och här ser vi också att unga människor är ju hellre på kontoret än äldre. Precis mm. som i undersökningen här. Mm. Och det beror ju på att det är en väldigt, väldigt viktig social arena för unga människor. Och då kan man ju tänka så här, men de går runt och snackar. Ja fast de kanske liksom löser saker och är kreativa och lär sig massa med saker. Mm. Eh, jag tänker så här, i ett samhälle som är polariserat med stora klyftor. Ska vi motverka den här ensidigheten som finns eh, så är det ju jätteviktigt att vi träffar andra människor som har andra, andra bakgrund och andra utgångspunkter och diskutera saker med varandra. Så jag tror att, det här är, att den unga generationen vill vara på jobbet mycket. Det tror jag är en väldigt viktig sak för samhällsutvecklingen. Mm. Oskar, jag, vi, vi, jag kommer tillbaka till, till dig lite grann nu. För, för Jag tänker så här, vi, vi har liksom, lite grann ja, men två, två, två teman som, som återkommer lite grann. Dels är utmaningen med hur, hur man tänker att... att ja, men, Ja, men vilka konsekvenser som finns på arbetsmarknaden som helhet. att Det, det finns uppenbara risker med en arbetsmarknad som dras isär. Där villkoren kan, kan riskera att skilja sig åt och att det finns menar, organisatoriska utmaningar kopplat till, till, till det. Um, har, du, har du några tankar om hur det här kan överbryggas? Klassikern är ju... Det är, ju det är, ju, det är ju parterna och politiken som, som tenderar att ta i den här typen av frågor. Och de ena tycker att de andra inte ska göra det. Um, hur hur tänker du här? Ja, men det är ju en utmaning. Alltid när jag är i en sån här panel så är jag alltid dyster i kvisten. Jag. <laughs> alltså, ja, jag, jag tycker att det är svårt. Alltså, så här, hade jag några bra svar så skulle jag naturligtvis ge dem. Men, men jag tycker att det är... Om man säger så här, det, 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 precis som du säger så är det viktigt att, att man använder tekniken så mycket man kan i offentlig sektor för att effektivisera. Men det, det, det som är den jättestora utmaningen när det gäller både teknik och schemaläggning och allt sånt här är ju att liksom göra arbetet mer effektivt men samtidigt göra arbetet mer attraktivt. Mm. Eftersom man har ju jättestora rekryteringsproblem i många av de här jobben och vi vill ju till varje pris inte betala högre löner för att vi tycker att vi inte vill betala mer skatt och allt det där. Va? Så att det blir liksom så på något sätt så vill vi ju, när jag säger vi, men alltså, det, blir väldigt, det, är liksom, det är mycket skattepengar som går åt om man ska höja lönerna och det kan man vilja göra ändå, så alltså, jag vill inte lägga min in i det. Men alltså, på något sätt kan man göra arbetet mer attraktivt utan att höja lönerna så är det, så är det liksom... Det tror jag uppskattat på alla möjliga håll. Så, så, så det man ju verkligen vill är att effektivisera men samtidigt göra arbetsmiljön bättre så att folk trivs på sitt jobb. Mer. Det, det, det är ju det är liksom den stora utmaningen. Och där känner, känner jag då att, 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 att förkorta arbetstiden som ni kanske också var inne på liksom att, kan, ju, kan ju motverka det här på något sätt. För att Det kan ju göra att jobbet blir ohållbart om man inte tillför mera resurser. Om det, när man är i, i de delar där det är svårt att effektivisera och liksom jobba fortare bara för att man är där färre timmar. Mm. Så, att, så det är ju tufft. Liksom. Eh, och, och, men det gäller ju att, då att, att försöka använda teknologin så mycket man kan. Försöka använda, eh, skapa så mycket flexibilitet man kan med hjälp av schemaläggningen på liksom, arbetstagarnas villkor för att göra jobbet mer, mer attraktivt. Också för att balansera upp lite grann det här eftersom nu en stor del av arbetsmarknaden har fått en, en jättefin inslagen present där liksom du kan jobba hemma två, tre dagar i veckan och vissa delar av arbetsmarknaden har inte fått det. Det skapar ju naturligtvis liksom en, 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 en rörelse bort från de delar där man inte kan göra det. Mm. Så, som du såg vad skulle få dig att byta jobb så var det liksom just den här jobba hemifrån ändå mer än arbetstid. Mm. Liksom. Yeah. Så folk gillar ju det här och det är ju en av de, för arbetsgivarna är det den stora Vinsten med här, distansarbetet det är ju egentligen inte att det blir så mycket mer effektivt utan det är att folk gillar det. Så du kan få gladare anställda som inte drar utan att behöva betala dem mera pengar. Men det är ju, blir ju problem för de delar av arbetsmarknaden som man inte kan göra det. Påverka förväntningarna ja. på hela arbetet Precis, så liksom när folk tänker på vad ska jag göra för, liksom, vad vill jag jobba med. Och framförallt när man vill skapa familj. och så här, Vill jag göra någonting där jag måste vara på plats hela tiden? Eller någonting där jag kan vara hemma ibland så jag kan få det att funka. Då kommer det, så då blir det blir liksom, ju arbetet med att göra de andra jobben, mer attraktiva, är ju, samtidigt som man så att säga, gör det mer effektivt. Det är den stora utmaningen och teknologi kan ju naturligtvis hjälpa där. Men då gäller det just att implementera teknologin på ett sätt som gör det, Som inte gör arbetet sämre. Mm. Men, ja, ja. Det var ju ingen svar på din fråga men det är ju bara för att det är inte några lätta grejer. heller. Nej, det är, inte, det är, det är ingen lätt fråga arbetstidsfrågan. Det, det är ju liksom det som är huvudskälet till att vi, vi försöker genomföra en, en längre samtalsserie på så sätt där vi belyser frågan ur, ur ett flertal olika perspektiv. Eh, jag tänker att eh, eh, vi har, vi har berört en, en rad olika eh, områden hittills. En, en reflektion jag gör är ju att när jag låter min treåriga son välja orange eller svarta vanta på morgonen så bidrar jag potentiellt till att han eh, förväntar sig mer inflytande över sitt eh, arbetsliv i, i framtiden. Och det verkar ju vara på något sätt så en, ändå en, en tendens. När, vi lyssnar inte minst på, på dig, Anders, och likaså resonemangen om, om hemarbete. Finns det några ytterligare... Eh, nu ställer jag frågan lite uppe till, till panelen som helhet, inte lika tydligt riktat men finns det några andra liksom, eh, tendenser kopplat till, till eh, ja men, eh, arbetslivet i stort just nu som, eh, som ni tror gör att vi, vi befinner oss här idag Vi har varit inne på pandemin, vi har varit inne på den, på den tekniska utvecklingen. Finns det något ytterligare som, som aktualiserar frågan eh, här och nu? Ja, men jag tänker ändå att det där med liksom goda exempel och marknadskrafter är det bra. För det finns ju ett antal arbetsgivare. Jag tror att Sandqvist eh, som jag har en ryggsäck från eh, har infört 4 eh, timmars arbetsvecka. Och Du har en massa exempel här också. Om de här visar sig vara framgångsrika och det är genuint, då tror jag att det kommer liksom sprida sig. Sen till slut så kanske offentlig sektor måste göra om sin modell. Vi kanske får liksom ta kostnader för det. Det kanske går att effektivisera en del, men en del kanske kom, måste handla om att det faktiskt blir kortare arbetstid. Och Till slut så kanske det visar sig att vi kan bli ett land som både är innovativt och framgångsrikt fast vi jobbar lite Mindre än i många andra länder. Så att jag tror väldigt mycket på arbetskrafterna, eh, på, eh, marknadskrafterna på det sättet. Och, och, Anna-Karin, du nämner att Sverige händer ingenting i vad gäller Nej. four day week movement. Eh. Lite. Vi har ju Sandqvist som du säger. Nu börjar jag få in mejl. Vi har testat det här och vi har testat det här. Det är ganska mycket som är liksom okänt än så länge. Men sen tiotal som jag har varit i kontakt med som testar olika modeller. Och Det är både sjukvård och det är veterinärkliniker och det är ryggsäckföretag och så vidare. Men kollar man globalt sett i olika länder, så det är det inte bara ett land utan det är ju en spridd skur av många länder, så är det ungefär 400-500 bolag. Mm. bara i, över. i Bron i Danmark så har vi en 80 bolag idag som har ställt om. Mm. Så, och det visar ju faktiskt att det funkar i ganska många olika typer av branscher. Sen är det ju fortfarande tidigt ut om man kollar på forskningsstudier. Man har mätt sex månader, plus sex månader som längst, så ett, ett år då, och ser att effekten håller, över, eller håller i sig över den tiden. Men det blir ju spännande att se vad som händer liksom på sikt. Håller engagemanget uppe? Blir man fortfarande lika mm. frisk? Håller samarbetet och så vidare? Det vet vi ju inte, men det pekar ju på att det faktiskt funkar Hittills i alla fall. Så då tänker jag att det borde funka på massa mer bolag. Mm. De kommer se till att det funkar och de kommer också se till att de, de, det blir genuint. Liksom för ett problem här, man har ju pratat om pro, en del av de här friskolorna som startade för länge sedan. De sa att det finns ett enormt, en enorm en produktivitetspotential inom svensk skola. Läraren är bara liksom 14 timmar i veckan i klassrummet. Vad gör de de andra 26 timmarna? Och sen inser man efter ett tag att det här var ju liksom lite ensidigt. Och det är samma sak, en del av techjättarna har sagt att på vårt arbetsplats jobbar man fyra dagar i veckan på kontoret. På, på fredag får man göra vad man vill. Men det är ju ingen genuin fyradagarsvecka, fyra tänker jag. Nej, utan utan det är mer liksom, sen vet man att de jobbar 70 timmar i veckan när man träffar de här människorna mm. som jobbar där. Och, så att det funkar ju bara om det är genuint. Mm. Mm. Så är det. Mm. Mm. Finns det någon förklaring till varför Sverige har ja, men, varit senare på bollen? Är det bara en organisatorisk fråga? Eller? Jag vet inte. Det är intressant att prata med er forskare på den eh, delen faktiskt. Men eh, jag vet inte om vi kommer utifrån att vi är ett arbetarsamhälle och här ska vi eh, jobba. Jag vet, jag vet inte. Jag har fått den frågan också. Men, eh... Jag, att jag tror en, vik här. en viktig punkt här att jag har en gammal tråd med några gamla kompisar från Linköping. Och då diskuterar vi här en diskuterade liksom just arbetstid. faktiskt. Det så att En person i tråden han stänger av sin telefon när han går hem vid tre för han kommer tidigt på morgonen till jobbet. Men han sitter och gör en massa privata saker flera timmar om dagen på jobbet. Och då blir vi andra liksom lite sura för vi tycker att antingen så är du tillgänglig på kvällen och går hem vid tre eller så jobbar du åtta timmar och sen stänger du av din liksom jobbtelefon. Och det där funderar på på liksom ganska mycket efteråt. sen. Vi måste ju också bestämma oss för, är man tillgänglig utanför arbetstiden? Mm. Eh, får man göra privata saker på jobbet? Och Om man gör det så kanske man är lite tillgänglig på fritiden och tvärtom. Så att, jag tänker att Det finns en del såna gränsdragningsgrejer som är mycket svårare i ett digitalt samhälle. Ja. Man ofta är ofta tillgänglig. kan skicka ett sms till dig ikväll och fråga om någonting. Kommer du svara? jag liksom så? Mm. så om jag bara ska spekulera mer än vad jag brukar Men En sak som ju är lite annorlunda i Sverige än i många andra länder är ju att vi har, ju, tror jag, generellt sett ett bättre system för att kombinera karriär och familjeliv så säga, utan arbetstidsförkortning. Mm. Mm. Så det, det skulle kunna vara en, en anledning till att man... Att det kanske inte kan förklara Sverige och Danmark men att, säga, att, att, man, att det här är liksom en större utmaning i, i andra länder. Alltså det, det finns pff, System med att barnen kan vara kvar på skolan i fritids och det finns eh, vab-möjligheter och det finns eh, också faktiskt ganska mycket eh, redan före pandemin mer av liksom, eh, fler som har liksom en, en möjlighet att jobba hemma ibland åtminstone när man behöver. och Den typen av flexibilitet som, som gör det möjligare, lättare om man har möten på skolan eller något sånt där. Och Har man ett rigidare system så så blir det ju kanske behovet just av arbetstidsförkortning för att det, man liksom inte får funka mm. om båda jobbar framför mm. 90 procent av förskoleavgiften är ju offentlig finansierad, ungefär. Ja, till exempel, så att... mm. och, och, och vi har generellt ett väsentligt högre arbetsmarknadsdeltagande bland, bland kvinnor om man gör en internationell jämförelse. Ja, så ser det ju definitivt ut, så absolut. Och jag tänker att vi, vi tar oss ganska raskt framåt här. Um, har, uh, jag tänker att det är lite för tidigt för att släppa in frågor från publiken. Um, är, det, är det någon, någon del av, av frågeställningen som vi inte har belyst än så länge utifrån liksom panelens perspektiv? Så jag, jag försöker gräva lite i mina frågeställningar. Um, Anna-Karin, du har pratat om, om hållbarhet liksom, mm. och, och, och hälsa. Och det, Exakt, var, det, var det var en var fråga som jag ville lyfta in. <laughs> ja, men bra, och det var uppe en del på vårt första seminarium. Yeah. Exakt. Du får jättegärna utveckla vidare. Jag tänker också att... Eh, ja, men som jag sa, en, bra, en, en person som mår bra presterar ju också bra men jag tänker också att det ligger väldigt mycket kostnader kopplat till eh, sjukskrivningar, kopplat till uh, utmattning, utbrändhet. Och, och den, de trenderna i samhället går tyvärr åt uh, och fel håll mm. eh, när, det gäller, eh, när det gäller siffror på hälsa eller ohälsa. Eh, och, jag tänker också utifrån en sjukvårdsperspektiv, personer, om man kollar vad det kostar att ta in säg, sjuksköterskor eller vad det kan vara som eh, inte kanske är de som är anställning utan som man tar in från bemanningspooler och så vidare som kostar också samhället väldigt mycket eller eh, enheten väldigt mycket. Om man istället kan behålla den personal som man har och få den att må bra eh, och orka över tid. Så, eh, Tror jag. Eller man ser ju på Island som har kommit väldigt långt i det här och det visar sig att det, det betalar sig ju, liksom plus minus noll summa, om man faktiskt vågar investera för att, för att vinna på den, den basen. Och ja, Det var någonting jag skulle säga, jag, jag missade den. Mm, så tänker jag. Men jag kan tänka att jag delar helt med den bilden. Våra, eller vår tidning Vision gjorde en medlemsundersökning med 5000 svar och ungefär 33 procent svarade. Men 96 procent ville ha en arbetstidsförkortning och 56 av dem, nej 54 procent var bara för att de motiverade genom att då blir det mer återhämtning och därmed effektiva. Mm. Um, och det kan man ju fråga sig, är det rätt väg att gå? Alltså är det, vill vi ha en arbetslivsförkortning för att det är återhämtning? Jag vet att visionsmedlemmar driver och leder välfärden, man har tagit ett jobb i välfärden inom offentlig sektor för att man tycker att det är ett meningsfullt och man vill arbeta med människor och man vill göra det evidensbaserat men inte på bekostnad av sin hälsa. Um, och där tror jag det är väldigt viktigt att vi håller i det, för jag menar, vi vet ju också om en annan um, undersökning vi har gjort inom Vision är att en, en annonsering för en person kostar ungefär en halv miljon. Så det är enorma summor som går nu åt att vi har organisatoriska arbetsmiljöproblem som skulle kunna gå till att låta våra proffs få liksom utveckla, använda teknik rätt för att förhoppningsvis då landa i bättre förutsättningar och resurser och så att man kan få vara ledig och, och, och leva och inte bara jobba hela tiden. Mm. Mm. Det finns ju en filosofisk aspekt i det också. Att mm. faktiskt, vad, innebär, vad innebär det att leva? Mm. <laughs> och hur mycket tid vi vill vi lägga på de olika och vad ger det att vara mer med våra barn? Och, och så vidare. Det pratade vi också om förra gången. Och det jag tappade förra gången som jag kom på nu det är också att vi ska ju också antagligen jobba längre och det kommer säkert mm. utökas liksom i tiden också. Och hur ska vi vara hållbara över den tiden? Mm. Jag tänker också att unga människor är ju mer rakt på sak. De ser ju ifrån snabbare. Och det kan ju uppfattas lite provokativt ibland. Om man jobbar inom vården och säger att jag ska ta emot en soffa så jag går hem vid halv fyra eller jag måste hämta barnen. eller liksom, Det finns ju en del sådär som får lite... Mm. Ganska många tycker att unga människor är lite så här sak. Men jag tänker att i längden kanske det liksom driver fram en ganska kraftfull utveckling mot att det faktiskt måste bli kortare arbetstid. Om vi hittar många exempel och människor som är liksom mer rakt på sak. För att i slutändan måste man ju... De här jobben är extremt viktiga. Det tycker alla i samhället och alla politiska partier. och Det är svårt att effektivisera bort dem mm. vilket innebär att vi kanske få lägga lite mer resurser på det. Det är ju inte orimligt. Det har vi faktiskt råd med. Jo. Framför allt vet jag att arbetsgivarna tjänar väldigt mycket på de här flextidsavtalen och arbetstidskontona och jour mm. och beredskap för medlemmar som, som jobbar på. Eh, och ibland också om du då har liksom bortförhandlat ja, förtroendearbetstid för att man tror att jag får jobba när jag vill. Men du har då förlorat din ob till exempel. Mm. Eh, så det finns. Jag tror att det finns ett enormt mörkt tal där. Och har vi då en generation som liksom, nej, jag köper inte det, det där. Det händer är ju en intressant sak under pandemin. Många till exempel som jobbar på flygplatser. Mm. Då stängde man ner flygplatserna och de började söka sig till landa ställen. Sen är det liksom jättesvårt att få tillbaka människor dit. För att de här människorna kanske har jobbat där i 10-15-20 år och de visste att det var dåliga villkor men de tog liksom aldrig riktigt tag i det. Och Sen när liksom, de letat upp ett annat jobb och sen vill de komma tillbaka, nej. Det är dålig arbetstid, jag måste åka ut liksom till Arlanda tidigt på morgonen. Dyrt med alla resor, eh, dålig ersättning. Och Jag tänker att så kan det bli inom vården också. Alltså, unga människor de vet mycket, de påverkas genom populärkulturen, får mycket idéer om sitt liv och från hela världen och eh, pratar mycket med varandra, kollar mycket på webben när de söker arbetsgivare och funderar på sin karriär. I slutändan så tror jag att det kommer att bli en enorm press på att de här jobben, som vi kallar ibland Sveriges viktigaste jobb, blir mer attraktiva. Mm. Mm. Um, och Då tänker jag, Oskar, jag vänder mig till dig och frågar, är det så enkelt? Uh, det är lite den rollen jag tänker att du, har, du får i ja, panelen. Det, <laughs> uh, <nej. laughs> men det beror på vad du menar, det var ja. mycket som sades här. Ja. Uh, och, men, nej, men det är klart att lite grann känns det väl kanske också som ett nederlag om det är liksom, enda sättet att få till en bättre arbetsmiljö i, i de här jobben är att man, inte, att, att man måste vara hemma och vila upp sig. Liksom. Mm. Uh, men, uh, Um, nej men Samtidigt så är det klart att det, det är någon sorts... Uh, jag menar I grunden så är det naturligtvis så att det, det är inte så att 40 timmars arbetsvecka precis som ni är inne på, är det naturligt ändar. Uh, utan det är ju ett... På något sätt så, så finns det ju liksom val i vad man använder sina konsumtionsmöjligheter till som en ekonomi. Det är ju bara viktigt att man inte så att säga eh, gör sig rosiga fantasier om vad man tror, liksom indirekta vinster som man, som man tror ska, ska materialisera sig så att man gör en transformation som sedan inte visar sig vara bra. Eh, och det, det, det är ju en klurig utmaning alltid. Man får väl också tänka lite så att, att när man tänker kring arbetstid kanske man ska tänka under ett livscykelperspektiv då, som mm. du var inne på, att vi jobbar längre och så vidare. Men det är klart att över tiden så är det ju färre timmar under ett, av ens livstimmar som man faktiskt tillbringar arbetandes. Därför att vi blir äldre och vi utbildar oss längre och så vidare. så att, Även om det är sant som du säger i någon bemärkelse att, att eh, femte semesterveckan var den sista mm. lagstadgade arbetsgivsförkortningen. Sen händer det mycket i kollektivavtal och så också. Jag menar så, så är det ju, hela tiden i och med att vår hälsa blir gradvis bättre och vi lever längre och vi dessutom har en gradvis utbildningsexpansion, så blir det ju så att varje arbetstimme som vi gör, det försörjer ju fler och fler arbetstimmar, eller liksom livstimmar hos personer som inte arbetar. Mm. Så på så sätt så har vi ju en gradvis arbetstidsförkortning hela tiden, som vi inte ser. Men som ju, och jag menar samma sak när vi har längre föräldraledigheter och sånt där. Så det är ju också en sorts arbetstidsförkortning. Mm. som vi har så fort vi, gör, så att säga, vi bygger vår våran välfärd. På det sättet så, så tar vi ju också ut så att säga, tillväxten i andra dimensioner än bara konsumtion. och Konsumtion låter ju så raskigt på något sätt, men alltså konsumtion är ju också hälsotjänster och liksom, mm. mycket av sånt. och Det är där jag tror man kanske kan hamna lite fel ibland om man svarar på en, en sån här undersökning, för man tänker så här, ja, men jag kan väl handla lite mindre. Liksom. Men, men, men konsumtion är ju också allt det andra. Att, att jag kan gå till sjukvården. Och liksom, alltså, det är ju också konsumtion. Mm. Hur mycket Barnomsorgen mm. och, och allt det där. Så, är, jag menar, så mycket av det som vi tänker på som fina saker i, i, vårt, i vårt samhälle, liksom, kanske vi inte tänker på som konsumtion, men det är ju också konsumtion. Eller hur? Så det är ju också finansierat med arbetstid. Det är bara det att det går via våran skatt och sen är det någon annans arbetstid. Men det är ju liksom... Om vi tänker att, menar, i grund, på det lite mer filosofiska planet så är det ju liksom då ett val mellan fritid och konsumtion. Om man tänker sig arbete, och det är så vi lär våra studenter när vi pratar om liksom, arbete. Då säljer vi vår fritid, och så arbetar vi och så kan vi konsumera. Och Det är ju vad vi gör för, som ett samhälle också. Va? När vi arbetar så genererar vi konsumtionsmöjligheter i, i, i samhället samtidigt som vi då säljer vår fritid. Men då är det den, de här konsumtionsmöjligheterna involverar ju inte bara att vi köper en ny tv utan också att vi kan få en schysst cancerbehandling om vi blir sjuka. Mm. Så det är ju, nu blev jag väldigt filosofisk. Då. Men, men alltså det, på något sätt är det så. Och det, och just i, i, I och med att vi blir äldre och vi utbildar oss längre och allt sånt där, så, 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 så lägger vi ju mer av Liksom, eh, liksom färre timmar under en livstid på arbete och mer på annat. Mm. Så de, det här annat ska ju finansieras av de timmarna. Mm. Och det, ska jag ju säga, det var en fråga som ställdes i undersökningen men som vi inte har med. Hur, på vilket sätt, om man har svarat att man tycker att arbetstidsförkortning är bra bra idé, på vilket sätt skulle man vilja ta ut det? Och nu, eh, lite taskigt, syns inte. Ni får inte se siffrorna utan ni får helt enkelt lita på att det jag säger stämmer på, på ett ungefär. Eh, de allra flesta anger ju att det är kortare veckoarbetstid som, eh, som är det sättet man är ute efter. Det var lägre andelar som man gav längre semester och ytterligare lägre andelar som, gav, eh, som man gav då tidigare pension. Eh, vilket ju i sig tänker jag är intressant. Och det där skiljer sig åt mellan olika åldersintervall förstås. Ehm, yngre något mer intresserade av semester än kortare arbetstid. men fortfarande så att kortare arbetstid var, var i tydlig majoritet. Men det är sant som du säger att arbetstidsförkortning kommer i många olika skepnader och, och, och kläder och, och vissa typer av arbetstidsförkortningar eh, reflekterar vi inte ens över som arbetstidsförkortningar på det sättet. Jag tänker att jag ger er möjligheten att komma med en avslutande reflektion var och sen därefter så ska jag be min chef, Andreas therese komma upp och säga några sammanfattande ord innan vi, vi tackar för, för idag. Anders, vill du, vill du börja? Jag tror att det är lätt att man liksom drabbas av lite panik nu med allting som händer. Jag tänker så här, innan oktober 2022 så pratade väldigt få om AI och ChatGPT och sånt där. Och tittar man på konsultrapporter. Jag såg en konsultrapport häromdagen för 2013 som sa att 96 procent av butikspersonalen försvinner om 20 år. Nu har drygt halva tiden gått och det jobbar 540 000 människor i svensk handel mot 480 000 2013. För att vi har liksom blivit fler svenskar och det är längre öppettider. Det visar sig i konsultrapporterna så finns det inga tjuvar och det regnar aldrig. Men i själva verket så är det många butiker som har problem. med När vi köper mat och hemleverans så tar det ganska lång tid att plocka ihop de här matvarorna. Så att, eh, Det är lätt att se effektiviseringar när man liksom skådar in i framtiden. Men i själva verket så är det ofta saker, liksom, juridiska eh, konsekvenser och brist på motivation och just tjuvar och regn och sånt där så gör att det inte liksom, når ända fram. Så Jag tror att vi ska tänka nu. Nu är det liksom lite sämre konjunktur. Det är svårt att få tag på riskkapital. Massa innovativa företag kommer att ha svårt att finansiera sin verksamhet. Det är en ganska bra tid att tänka efter och ställa om inför framtiden. Så Jag tycker vi ska ha mycket liksom, diskussioner om de här samhällsfrågorna kommande år. Men också ha en positiv syn, både på de här idéerna med till exempel fyra timmars arbetsvecka och eh, unga människor. Man blir ofta, liksom, det är som du säger, Sokrates. Redan på den tiden så tyckte man att unga var lata. Så där. Jag tror inte alls att de är lata. Jag tror ibland kanske vi äldre som är lite lata, men eh, hänvisar till de unga för att det är en enkel väg ut. Mm. Mm. Anna-Karin? Jag tror också tajmingen är god och rätt just nu att börja se över hur jobbar vi? Eh, och jag ser också utifrån, nu pratar vi mycket om timmar, jag skulle egentligen vilja säga att vi i framtiden pratar mer om värde och liksom vad det är vi gör, outputen i det hela. Sen förstår jag att vissa jobbar per timbas, så det blir lätt att man fastnar i det. Men det viktiga eh, är ju egentligen hur, alltså vad producerar vi för värde för eh, en kund eller vad det nu kan vara. och Kan man göra det på lika eh, kort sätt för, genom att man jobbar smartare eh, som på lång tid så borde det ju vara okej okay, om det till mm. med till kan bidra till en samhällsekonomisk vinning. Så, ja, det var min slutkläm. Mm. Jag får väl återkomma till anledningen till att du bjöd hit mig, nämligen om, det, om det teknologi. Mm. Och då, då finns det något som folk brukar säga som jag kanske borde ta reda på till slut, vem som egentligen har sagt det, men att man, som jag tror är relevant. Och det är att vi ofta, eller egentligen alltid, överskattar teknologins betydelse på kort sikt, men underskattar betydelsen på lång sikt. Och det, det tror jag är, och, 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 liksom när det gäller e-handel eller AI och sådär, att, att, att det kommer och så tänker vi oj, nu kommer allting att förändras på en gång. Och sen händer det inte och så tänker vi nej, det där var ingenting. Men sen om man, 20 år senare när man tittar tillbaka så inser man att det förändrade allt på något sätt. Och Jag tror att det kommer att vara så med AI också. Kanske att det kommer att ta lite, det kanske inte kommer att vara så, så dramatiskt nu som man tänker sig. Men när vi tittar tillbaks om 20 år så kommer det säkert vara så att vi känner att det har förändrat allt på något sätt. Um, så det, och det, men det är också lite grann kopplat till det här som jag var inne på från början om att ja, produktivitetstillväxten är inte är något bra nu. och Det finns massa anledningar att tro att den kanske inte kommer att vara det under den korta framtiden. Men saker kommer naturligtvis att hända. Men man, man, det blir ett farligt om man tecknar in det som att ja, men nu kommer det AI, nu tror vi att det kommer att vara ett jätteteknologiskifte och sen så liksom, säger vi ja, men då tar vi ut det i arbetstidskortning. Nu förenklar lite, men, men så ska man ju naturligtvis inte tänka nu. Utan man vill ju se det först. Så att säga. Och, men det är ju klart att man ska tänka igenom saker i god tid. Så det, det, ena. det andra är just det här med att man ska jobba med de verktyg man har med, med just att försöka verkligen skapa goda förutsättningar för folk att, att, att få sitt liv att fungera. Just för att efterfrågan på, på kortare arbetstid handlar ju om att man vill, man vill något mer med sitt liv och kunna kombinera arbets, arbete och fritid. Och för vissa kanske det kan vara arbetstidsförkortning som är lösningen men det kan också vara så att det handlar om andra saker som att man, att man har en, en bra schemaläggningsmodell och den här typen av saker och arbete hemifrån när det går och allt sånt. Mm. Mm. Nej, men jag tror bara att vi har den här dialogen idag är superviktig och den behöver nog föras eh, precis så här som vi gör brett, i olika professioner och forskningsteman och inriktningar. Men den behöver också föras på alla nivåer, till exempel på arbetsplatser, med både rent organisatoriskt men också för medarbetarna. Sen hoppas jag att den här nya generationen som sätter lite oss i eh, ställer krav på oss om att vi ska bli mer hållbara, att de har blivit mer liksom det här med konsumtion, att vi hoppas att det blir mer en mer en meningsfull och värdefull konsumtion än, än, än vad tidigare generationer har byggt upp. Ehm, och, e jag hoppas i alla fall att den här generationen som växer upp och så som jag har växt upp och sagt att men gud tack för alla de här som jobbade för min semestervecka, som jobbade för mina rättigheter och har idag. Jag hoppas att det står någon här om, om 20, år, 30 eller 50 år framåt och säger samma sak. Vad bra att de tog ansvar, vad bra att de var på bollen tidigt. Kopplat till AI och allt annat vi ser. Fint. Eh, tack för det. Eh. Jag tänker att jag nu välkomnar upp min chef, Andreas therese Enarsson, vd på Futurum. Vad har du för, för liksom sammanfattande tankar? Svårt att sammanfatta en sån intressant panel. Det var otroligt värdefulla perspektiv i just den här utforskande seminarieserien som vi nu arrangerar och det vore förmätet av mig att sammanfatta och komma till några slutsatser innan seminarieserien är färdig. <laughs> Men jag, reager, jag, jag tänker på några saker. Det var att 1890 var ju ändå åtta timmars arbetsdag en av de viktigaste sakerna vi slogs för då. Och är arbetstiden det nya samhällsprojektet? Det är ju mycket det som är frågan för den här seminarieserien som jag hoppas att vi ska fortsätta och ni fortsätta dyka upp och diskutera med oss. Men jag, jag reflekterade över distansarbetets också betydelse och pandemins betydelse för hur vi ser också på vissa... Hur vi kan ändra våra arbetssätt. Och jag tänkte... En reflektion som slog mig när jag lyssnade till dig, Anders, det var att... Det var att till exempel lärare, som är de som har svårt... Eller Vi har i alla fall en uppfattning att de inte kan göra sitt jobb någon annanstans. på skolan, eller hur? Men då påminner min kära far mig, som varit lärare i 45-50 år. Då sa han, men du vet, det var innan kommunaliseringen. Och Det minns ju knappt jag. Så, då han, så efter kommunaliseringen då blev ju lärarna ett platsbundet yrke. Vi skulle vara på skolan från 8 till 5 och sommarloven började krympa. och Så vidare. Så sa han, men innan så var ju mycket skol läraryrket ett distansarbete. Mm. Jobbade du faktiskt, du var på lektionerna men i övrigt så kunde du liksom disponera din tid och hade inflytande som lärare som på ett helt annat sätt. Så att jag säger att många, vi har nog också resor att göra när vi, när vi tänker just på hur vi förändra arbetssätt och hur vi ser också på yrkena och vad vi också tillåter oss att göra för att skapa den ökade efterfrågan på flexibilitet och inflytande som bara har växt den värderingen och den betydelsen efter pandemin. Det var det jag skulle säga. Och när det också kommer till unga tänker jag, det här hoppas jag ju jättemycket att jag har fel om. Men det som vi har kunnat se på väldigt kort tid, de effekterna av AI det är just det att de, de typiska arbetsuppgifterna man får först i arbetslivet eh, ersätts nu i väldigt hög grad av teknik. Mm. Och vi ser inte, inte minst då på spel, spelutvecklaryrket som är ofta ett sånt som man tar eh, när man kliver in i, i, i arbetslivet till exempel. Så att jag hoppas att vi får värna lite extra om de unga och se mm. till att vi också är beredda att hantera eh, och skapa nya sätt att tänka och Eh, kanske reformer för att få in unga i arbetslivet. Men det jag hoppas att jag har fel och det kanske du Oskar kan motbevisa mig en vacker dag att jag haft. Eh, men som det ser ut nu så är jag lite sådär lätt bekymrad över det. Eh, vi har jättefina reformer när det gäller liksom, etableringsjobben för de som står långt bort och vi har de omställningsstudiestödet för de som befinner sig i arbetslivet. Men de som ska komma in nu då i en, i ett, eh, i en i en väldigt snabb teknikutveckling där eh, ofta de första slags arbetsuppgifterna ersätts av inte minst chatt, GPT, research, sammanställning av artiklar, enklare, eh, kortare analyser etc. Men eh, ja, eh, jag vill också bara snabbt kommentera det som Vårdförbundet gick ut med i veckan som är ytterligare liksom en, ett, eh, ett tecken på att det här ligger i tiden som du eh, var inne också på det med for day week movement. och, och önskan att ha kortare arbetstid, för det är det som den hållbara arbetstiden, hållbara heltider som Vårdförbundet inte minst är ute efter. Där är häpnadsväckande ändå, eh, siffror som de redovisar. Där är ungefär hälften. Jag tror att näst, ungefär hälften av alla barnmorskor i Sverige jobbar halvtid för att de inte pallar heltid. Mm. Vi har en enorm arbetsmiljöutmaning här framför oss, naturligtvis. Det är ju fruktansvärt om inte, att, att, att det enda sättet att må bra det är att inte vara på jobbet. Det är liksom, jag först, du var inne på det tidigare, det är ju det, det är, det är inte hållbart. Men om, det är ändå ganska stor del av de eh, Vårdförbundets medlemmar som kan tänka sig. Över hälften av deras medlemmar kan tänka sig gå upp i tid. Eh, och det är, eh, om de får ett kortare arbets, eh, arbetstidsvecka så att säga. Och vad som skulle hända då? Jo, det är att vi skulle få 8000 fler sjuksköterskor i Sverige. Så det gunger och karuseller. Och det är dyrt och det är billigt. Och frågan som vi ska ställa oss vid nästa seminarium, det är priset naturligtvis. Då är det mer att vi djupar i ekonomin. Nu har vi pratat med lite filosofer, beteendevetare. Så nu är det ekonomernas tid Så kommer vi nästa seminarium. Så jag hoppas kunna bjuda in er till den 15 februari. Då vi arrangerade det tredje seminariet på området. Så priset, vem betalar? Har vi råd? Har vi råd att låta bli? Så det var väl det jag skulle vilja Mm. Bara några eh, re reflektioner som jag fick under samtalet här. Tack! tack. tack. Stort tack! Och så ska jag bara tipsa att vi har ju rapportförfattaren i publiken. Mm. Det är en rapport som vi har tagit språng utifrån. Mats, du kan väl vinka lite grann? Du är ju ändå kändis. <laughs> <laughs> och jag antar att kanske Mats sitter och ruvar på någon fråga också. Mm. Mm. Men med det eh, så vill jag eh, Tacka alla som har varit med och lyssnat, panelen. Vi kommer ge UNHCR en gåva som tack för ert deltagande här. –Och Vi säger tack för idag. Tack så mycket.